Jag tänker ta upp hur det är att göra film här i Västmanland och processen jag har haft, att det är svårt med pengar, svårt att få folk att jobba tills man väl kommer själv framåt i processen själv. Då är det lättare att få folk att börja ställa upp också. Samt att visa lite snuttar i filmen, vad vi har haft för svårigheter. Vi har jobbat både med studio och vi har jobbat med location också, så att klippa mellan både studio och location, det får det att se naturligt ut. Det är en utmaning. När började du med manuset och hur lång tid tog det att spela in och redigera så att säga, tills nu? Det var faktiskt i fjol, jag var sjukskriven då vid filmfestivalen då. Jag var uppe på mingel där uppe i Skybaren och då tänkte jag, nu fan ska jag göra en film också. Så gjorde jag då, satte jag mig ner och började plita på det här under min sjukskrivningstid. Och fundera och fundera tills, och hade folk som skrev åt mig då, för jag är ingen duktig att skriva själv, jag kom bara med idéer. Så att jag har haft med som författare i filmen, och sen är det, har vi, jag och en som heter Marcus Edvingsella, vi har satt ihop manuset av det. Hur har du kommit överens med författaren så att säga? Hur har ni gått framåt? Ja, vi har ju suttit en del i möten och så, det här och det här skulle jag vilja ha med, och så skriver den och sen får man kommentera det, och så, det är så jag har jobbat i varje fall. Sen när vi ska börja spela in, då har vi ändrat manuset. Vi har pratat med de som är skådespelare då, för det är ju amatörskådespelare och ett som är proffs. Så då har vi, vad tycker ni? Så jag bollar idéer så här, och sen har det blivit någonting annat ändå. Men vi har en stomme att gå efter, men resultatet har blivit något annat. Så att manuset har ändrats efter vägen, och det är lite annorlunda sätt att jobba på. Har det varit något problem, tycker du, med kontrasten mellan professionell skådespeleri och det amatörmässiga? Hur har du plockat ihop det så att säga? Jag tänkte ju ha en skådespelare som kunde hjälpa mig regissera när jag inte fixade det själv också. Så att jag valde ju med omsorg en skådespelare som jag visste skulle funka. Som skulle kunna tillföra någonting också. Och han var jätteduktig. Hur agerade han så att säga gentemot de andra då? För att då kan jag tänka mig att du hade kameran och var lite layback där i situationen. Ja, vissa gånger tog han ju över så här och så här, men ändå var det synd och sinnes jag som bestämmer att så här vill jag ha det. Och ja, jag tycker det funkar ganska bra. Vi satt och pratade lite innan scenen vi skulle ta, och han kom med idéer och jag fick tycka också. Sen, ja, vi kör på det och sen tar vi ändå det här som jag bestämt också, så att vi hade två val att gå efter. Så fick man välja redigeringen sen. Och när tror du att filmen blir klar? Inom en månad ska den vara helt färdig. Det tror jag. Och efter det, vad händer då? Jag hoppas att den kommer på några filmfestivaler i Sverige och Ryssland har jag fått klartecken och vill ha dit den till Sankt Petersburg. Där är en stor internationell filmfestival. Så att det är nästan, den ska textas nu och jag ska göra den texten på ryska också, så att få se. Med lite tur så går den där också. Men då har du alltså fått en känsla för det här och en drivkraft i det, så du tycker att du kommer att fortsätta göra film? Ja, det här är inte sista filmen. Det här är väl den första filmen som jag har gjort i Västmanland. Men jag kommer gärna att göra fler filmer, och om inte annat så kan jag vara fotograf som jag är van att vara, eller någonting annat. Men film kommer att göras. Behövs det större nätverk här i Västmanland? Är det för torrt här och för tunt för att göra produktion? Ja, det tycker jag. Jag tycker att själva filmbranschen är ganska så, vad ska man säga, den är så liten, det är en liten krets och det är svårt att ta sig in. Det är de som är etablerade som ofta lättare att ha och göra filmer. De får pengar, de är det här. Men kommer man, ja, som jag då, som jag har jobbat i 24 år och vill göra film, så är det ändå svårt att komma in. Jag är ingen filmare, jag är en gammal tv-fotograf. Och då är det, fast än jag har gjort stora produktioner och sånt här, så är jag, man är klassad som tv-fotograf, fast man har det i yrket ändå. Jaha, då får vi önska dig lycka till då i framtiden här och på Västerås Filmfestival. Ja, fler filmer kommer det att bli. Tack så mycket. Tack.